fick vara en annan idrottare en dag, vem skulle du vara och varför? Oh, då skulle jag vilja vara Sara Sjöström. För att hon måste vara så vältränad och hon vinner mycket. Vad har du för fobi? Ormar. Nej. Om du hade fått äta en sak för resten av ditt liv, vad skulle du äta? Sushi. Japansk mat, sushi och sånt. Finns många olika varianter som man kan välja mellan. Det svarade Marcus Eriksson också. Ja, snyggt, snyggt. När var senaste gången du bröt mot en trafikregel? Somras kanske, när jag körde i Frankrike. Vet inte om jag gjorde allt rätt. Vem är den mest kända personen i din kontaktbok? Mest omtalad kanske är Leif Bork då.